Hejsan, jag tänkte göra en sån här video som heter typ 10 bästa och 10 sämsta köp. För någon ville det, så jag tänkte det. Och vi kommer börja med det sämsta så att vi får det avklarat så att det blir ett glatt slut. Okej, okay. Vi börjar med det här Clearasil Daily Clear Cover Stick Skin Colored. Det ser ut som en både en concealer som ska typ ta bort finnar. Och alltså, jag gillar inte den för den kostar 40 kronor. Och sen så blir man typ orange av det. Och det gillar jag inte jättesmycket. För man kan inte använda det till skolan. För det ser inte klokt ut. Så den är inte så nöjd över. Sen så har jag detta bronzer från Gina Tricot. Det är typ mitt första. Och jag var jätteglad att jag fick ett bronzer som var matt. Eller köpte. Och men alltså, det har egentligen inget så här pigment. Alltså, det blir ju inget så här bronsigt här när jag ska lägga kontur liksom. Så sen kostar det ändå 60 kronor så, men det är jag inte nöjd över. Men sen så också från Gina Tricot en foundation. Alltså, den jämnar inte ut huden alls, hudtonen. För som du ser är jag väldigt så här röd så. Jag vill gärna ha en jämn hudton. Och den funkar inte för det. Alltså, den är ju bara som någonting klet man lägger på. Och den kostar 60 kronor och sånt som typ. Men den är ändå bra för att kosta typ 60 kronor eller någonting. Men jag gillar den inte. Jag är inte nöjd att jag köpte den. Sen så har jag den här från... Det är en ögonmuspenna från H&M. Jag trodde att den skulle passa men gjorde den inte. Alltså, jag har sjukt svårt att hitta ögonbrynsprodukter för att fylla i mina ögonbryn. Men de är alltid för mörka. Och jag tror att den här skulle passa men den var för mörk för mina ögonbryn. Och det är jag inte nöjd över. Och den kostade kanske 30 kronor. Men jag är inte nöjd över den för jag kan inte använda den. Sen så har jag en sak från Elf. Som är en shimmering eye pencil. Typ. Och den är vit. Och jag vet att jag hittade en vit. För jag vill ha den i vattenlinjen. Men den funkar inte för det. Så... Och sen så locket åker av. Liksom. Jag... trycker det hårt och det är bara liksom jättedåligt. Men den dissar jag starkt. Eller vad man säger. Sen ser jag två mascaror från Elf som jag var jätteglad att jag hittade en brun vattenfast. Och en där var svart och sånt där är inte vattenfast. Och det torkar på en gång så jag kunde inte använda den ens. Så de slängs. Och sen så har jag den här mascaran från Maybelline. Volume Express Waterproof Mascara tror jag det heter. Ja, och den är jättedålig. För alltså, kolla på den här mascaran. Alltså den här borsten hur klumpig och äcklig som helst. Så den går liksom inte att använda. Så den ska också slängas och den var bara jättedålig. För det är som att de piggarna på den, säger som typ hårstrån som är jättesladdriga och så. Så de klumpar ihop sig och det är inte bra. Sen så den sista... saken som jag inte är nöjd med att jag köpt är den här. Det är ett läppsyr som ska lukta honung. Som har så mycket kvar. Och det luktar asstark mint. Så den är jag inte nöjd över. För jag får jätteont i läpparna av den. Det är jätteont. Men nu fortsätter vi till det bra. Okej. Den här Garnier Roll-On Concealer. Jag älskar den för den täcker jättebra. Och jag använder den varje dag. Och detta är... Jag har två av dem här nu. Så den tipsar jag väldigt starkt. Sen så är jag jättenöjd över detta läppglanset som jag köpte på Ullared. Och det luktar jättegott. Och två, det är helt fantastiskt på läpparna. Och det blir jättefint. Så det är jag nöjd över. Sen så är jag nöjd... Alltså, jag vill också säga att dessa 10 produkter som jag tog för det som jag är nöjd över... Alltså, jag har ju ännu mer, jättemycket mer som jag är nöjd över, men jag tog med några av dem. Och sen så har jag då ett puder från Mio Dollface. Oops. Ja, det ser ut så här. Och det är nummer 3, Sand. Ja. Oops. Spiller lite. Åh! Usch. En mascara, Mega Plush Mascara, Volume Mascara, ja, en Volume Mascara. Och den är jättebra för den är som trekantig. Och den, alltså mina ögonfransar blir jättelånga.
Och de separerar jättebra. Så jag behöver inte ens använda en sån här. Så den tipsar jag jättemycket. Sen så har jag den här The Rocket Mascara. Det är samma sak, det är jättemycket volym. Mina fransar blir jättelånga. Och de är jättevolym och fylliga och sånt där. Och den tipsar jag också jättemycket. Och sen så är också den här mascaran. Som jag har sagt många gånger hon heter, så vi skiter i det. Men alltså, den, man får hur mycket volym som helst. Och den är jättebra att använda på fester och sånt där. Sen så nu är det bara massa paletter kvar. Då är den här eyeshadow-palett från H&M. Den kostar 50 kronor. Och det är jättebra pigment. Och de är verkligen hur glittriga och fina som helst. Och de gillar jättemycket. Sen så har jag från favoredeal.com den här paletten. Den är jättefina vardagliga färger. Både matta och skimriga. Och den gillar jag jättemycket. Sen så har jag en palett till från Favoredeal som har metallic ögonskuggor som är jättefina. Och de är jättefina och så. Och sen den sista paletten är också från Favoredeal som har 96 stycken ögonskuggor i färgglada färger. Det finns både matta och skimriga. Så den är jag väldigt nöjd över. Men det var den här videon. Och detta var då en del av det jag inte är nöjd över och en del som jag är nöjd över. För jag har mer, men jag kunde inte ta med det. Men hoppas att ni är nöjda med den här videon, så hörs vi. Hej då!